Rock with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. Put a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. Put a bang bang. Come on, come on. Turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor. Hej allihopa! Nu är jag faktiskt hemma igen och klassar ut i hagen. Det blev inte så mycket vlogg av det här för att innan starten och så ville jag inte, alltså då ville jag fokusera på tävlingen, så då vloggade jag inte. Och sedan efter starten så var jag lite besviken, så då tog jag inte heller upp kameran och filmade. Men som ni då förstår så gick det inte så jättebra idag. På framridningen så kändes Klasse jättefin, då var han mjuk och han var lätt fram och ja, men han var jättefin. Men sen inne på banan så blev han lite spänd och då kryper han gärna lite bakom lodplan, så att han drog in nosen lite, speciellt i traven. Och det har jag väldigt svårt att påverka, så att det drog ner hela programmet helt enkelt. Och vårt resultat blev 62%, vilket jag inte alls är nöjd med. Jag hade verkligen hoppats att vi skulle kunna rida på 60, över 65% idag, eftersom att det skulle innebära att vi hade fått ett SM-kval. Och alltså jag vet att vi har kapacitet för att göra det, men idag så gick det inte. Men sedan så hade vi även alltså en del bra grejer också. Alla byten till exempel satt väldigt fint och vi fick bra poäng på dem. Men överlag så var det ju inte så bra idag, så därför blev inte resultatet heller bra. Men nu så tänkte jag i alla fall plocka upp grejerna från tävlingen och så. Och Ella har varit snäll och fixat stallet medan jag varit borta, så att det är inte så mycket att göra direkt. Och Venezia har vilodag idag och Astrakhan ska också vila. Så att, ja. Nej. Tack. Nytt hö. Kolla här vad Ella var snäll. Så hon har packat alla höpåsar. Mockat alla boxar. Vad har du gjort med idag? Ridit Kitendo. Hej, älskade lilla Asse. Hej Asse. Och Claes kommer här också. Du är så duktig idag. Hej snuten. Oj, det är inte kameran som gör så.
bra. Igår så tömkörde jag och Ella Astrakhan i snön. Och det var ganska djupt när han fick jobba på riktigt ordentligt. Hon var jätteduktig. Här står lilla Venesia. Hon har också varit jätteduktig hela veckan. Hon har verkligen varit jättefin. Det känns jättebra med henne. Och jag tror det kommer bli jättebra med henne när hon blir starkare och så. Men nu så ska den här veckan så ska vi börja leta efter en ny sadel till henne. För hon har klasser just nu, men den ligger inte så bra. Så vi ska leta efter en ny sadel till henne. Men idag så fick ni tyvärr inte se så mycket utav tävlingen. Men jag hoppas att mamma fick lite bra filmer från framridningen och så. Men alltså det kommer fler tävlingar och jag ska försöka göra många tävlingsvloggar. För det tycker jag själv är väldigt kul att kolla på. Så att det blev inte så bra just den här gången, men ni får hålla ut. Så då avslutar jag den här videon här. Och så syns vi nästa. Hejdå!